åklagare är så att säga en part i målet och den brittiska rätt har inte haft någon möjlighet att göra en bedömning av själva anklagelserna här, så det är det de kan besöka. Precis, Patrik, har det kommit några reaktioner på dagens beslut från Assange själv till exempel eller från andra? Nej, Julian Assange var faktiskt inte i rätten. Enligt hans advokater så hade han fastnat i trafiken, så vi har ändå inte hört från honom själv. Annars kan man väl säga att den allmänna reaktionen var väl ett jaha.